Välkomna tillbaka. Temat den här veckan har handlat om hjärnan på alla möjliga olika sätt. Ni som vill se mer kan gå in och titta på det vi tidigare sent i veckan om ni har missat det. Men Nu ska det handla om vad som händer i hjärnan när man blir förälskad. Det känns ju ofta i hela kroppen väldigt fysiskt. Och Ni ska få möta ett par som sitter här. Jag kan börja med att presentera er. Eh, Ellen Bergström, skådespelare och influencer. Och Niklas Lee, som är entreprenör och man kanske känner igen dig från Bachelor. Men sen har vi också en expert här på det här med kropp och själ. Mm. Professor i biologisk psykologi, hjärnforskare. Yes. Ja. Men du, om vi börjar med dig, och det är ju Håkan Fischer... skulle Jag säga också. Jag var så inne på vad du hade för titel. här. Håkan, <laughs> ja. om vi börjar med dig. Vad händer i hjärnan? För det är ju en väldigt fysisk känsla. Det är absolut en fysisk känsla. Och Det som händer är... när man i... I, I själva förälskelsen så, så, så aktiveras ett system som ligger djupt inne i hjärnan som heter belöningssystemet, som är kopplat till kroppen. Och det ju också då att samtidigt som man upplever, upplever känslan så börjar hjärtat slå och man sätter sig i händerna. Och Ens pupiller blir större och så vidare. Så det är liksom en... Hela systemet är igång? Hela systemet är igång. Mm. Och f... Vi ser ju en bild här. Det ser ut som det brinner i främre delen av hjärnan. Precis. Och det är det att när man blir riktigt förälskad så aktiveras den delen inte speciellt mycket utan man slår bort tankarna på konsekvenser av det som händer. Utan man fokuserar på här och nu, och det finns en funktion i det också. I mm. Vi ska fördjupa oss lite mer i ja. det. Men tänkte jag, för att det är intressant att det inte håller i sig hela livet. Det går ju ofta över till ett ja, annat stadium. Men det kan du Precis. få beskriva utifrån ett biologiskt perspektiv. Men känner ni igen er, att det var så ni kände? Att hela systemet gick igång? Eh, ja. Det har på ganska länge, Alltså vår kärleksgrej. Det var ju liksom som att eh, våra jobb... Jag vet inte, det, allt alltså första upp. året då var det så här... Skit i allt, det är vi. Mm. För det, var, det var det här konsekvenstänkandet som inte fanns längre, utan Nej. det var bara ni. Ja. ja, det var bara ha kul och, och bara vara med varandra ja, hela tiden. Vi gick säkert lösa liksom två, tre på natten uh -huh. för, hela första året, i mm. Mm. Vad härligt det låter. Men eh, hur började det? Du var nämligen på tv, hade gjort inspelningar med Bachelor. Ja och Det var väldigt många tjejer där, det är ju det det är i den där serien. 25. Och en kille. Mm. Ja. Och vad var du då i det, vid, det, vid den tidpunkten? Då kände inte ni varandra? Eller? Nej, då kände inte vi varandra. Jag kollade ju på, på Niklas i Bachelor när det sändes, och det här var väl i... Oktober. Det var det här du kollade på. Vi ser ju bilder. Han bara oh, håller på och kysser och uppvaktar en massa tjejer. Det här vill jag inte se. <laughs> Nej. Vi ser ju er där också nu. Men, men det här, ser vad du tänkte nu? du när du såg det här då? Nej, men det, här, det här har jag inte kollat på nu i efterhand. Nej, Men när du såg det innan du <laughs> kände Niklas. Det. Nej, men det är faktiskt <laughs> Nu vill inte se det. Du ser det. <laughs> Förlåt, vad sa du? Innan du kände Niklas, vad tänkte mm. du då när du såg den här killen? Um, men det var någonting där som gjorde mig intresserad. Mm. Liksom. Men då första gången jag träffade Niklas så var det nog mer så här, är han som han är på tv mm. eller är han annorlunda? Mm. Och sen så var han ju inte alls som på tv upplevde jag, utan ganska, alltså jag vet inte jag ska klara mig flummig och rolig som jag. Mm. Han var bättre mm. än han var på tv, eller ska man säga så? Eh, Ja, ja, för mig skulle jag säga. Ja, väldigt, ja verkligen. Men du går, in, går du in i en roll där, Niklas? Så här är det, man spelar ju in ungefär 12 timmar om dagen mm. så att jag är ju rolig och flummig där också. Det är bara det att i formatet Bachelor så klipper de ner 12 timmar till 40 minuter mm. och de tar ju med de delarna som är lite mer romantiska, seriösa. Så att jag framställs som supergentlemannen som går och drar ut stolar och håller upp dörrar. Mm. Hela så är du absolut. Det gör jag inte. <laughs> jo! Jag, är det. jag hjälper till jättemycket. Men, men det är inte alltså, det här, intressant här. Du träffar jättemånga, om du ursäktar nu, vackra tjejer där. Och där händer ingenting, men sen så går du och träffar i verkliga livet. Mm. Mm. Den som sitter bredvid dig nu. Mm. Och jag åkte liksom till Dominikanska för att hitta kärleken. Och så fanns som bara på ön bredvid, på Kungsholmen. På Stureplan? Stö ja, där. Det var ju där vi träffades Ni på, träffas på ändå, du åker till en sån här speeddate. Ja, så det var ju faktiskt ett skämt. Det var två av mina kompisar som skulle ha ett event. Och så sa jag att jag, ja, men jag kan ställa upp och speedata lite. Liksom. Men sen fick jag ju höra att Niklas skulle vara där. Ähm. Inte som en av dem som skulle dejta? Nej, utan programmet gick ju under den här tiden. Ja. Så Niklas hade ju starka restriktioner att han inte fick träffa någon. Eller Nej. inte så. Mm. Du, just det, du skulle vara en ungkarl hela tiden. Ja. Yeah. Mm. Mm. Så Jag skulle vara där på det eventet och dela dating tips. Mm. Och då Fick du reda på innan att jag skulle vara där? Mm. Eller? Mm. Mm. Och jag Vässade jag ju... du klon eller vad? Nej, men jag fick ju... Eh, vi hade någon så här Facebookgrupp där vi som var inbjudna Eh, vi skulle ha en middag innan, eh, och Niklas var inte med i den gruppen. Men då hade jag ju fått höra att Niklas skulle komma, och då skämtade jag och skrev jag ska haffa Bachelor. Just Det Det här visade du upp för mig när vi sågs första gången. Vad hände då när ni sågs för första gången? Var det bara så där pang? Men vi drogs, vi, alltså, det var ju så här klassiskt, liksom, när man står vid baren och typ, man kollar på varandra. Jag går fram till dina killkompisar. Liksom... Du hängde runt mig lite som en praja. Liksom. Ja. <laughs> <laughs> Fast, då, du... nej, jag skojar. Jag hängde runt dig också. Och där också. ser man er i baren. Det... Är det den här kvällen? Ja, ja. exakt. Mm, ja. Där stod vi vid den baren. Och Jag, så här, jag cirkulerade runt Ellen, mm. hon cirkulerade runt mig. Jag visste mm. att hon också skulle komma där. Mm. Min kompis sålde in det här eventet, för Jag tackade nej först till att gå dit och dela ut mm. datingtips Jag tänkte, nej, men jag orkar inte. Och Sen sa han, men Ellen Bergström kommer vara där. Jag bara, och så jag, vad, vadå? Oj, oj, och så skit. jag, bara, oh, shit, tjej. <laughs> ja, <men jag, laughs> du visste väl <laughs> jag var inne jag, jag hade sett videor, Jag tyckte det var väldigt roligt. Jag hade sett så här, roliga klipp på dig. Ja. Så att, För först det är det ju dit. att man bara ser varandra, men sen måste man ju fungera ihop också. Mm. Ja, exakt. Mm. Men vi, alltså, vi klickade väldigt snabbt, tyckte jag. Alltså, mm. det så här, vi fastnade direkt. Uh, den bilden ni såg där, uh, då stod vi och pratade i baren. Sen mm. var det så här, ah, vi skiter vi går iväg och sätter oss i soffan här. Vi satt och pratade väldigt mycket den kvällen. Mycket mm. länge djupt. och Ja, och Sen mm. tror jag bara att det, efter det så var vi liksom oskiljaktiga. Mm. Vi var ju med varandra konstant. Mm. Allting bara... Om ni skulle beskriva, då innan vi börjar prata om hur biologin i det här hur kändes det i kroppen, huvudet, hela den här fysiska känslan? Ett rus. Mm. Rus? Ja. Mm. Mm. ja. men En kick, att det liksom... Men som, som, han beskrev, som Håkan beskrev innan, att allting annat bara försvinner. Det mm. finns inget konsekvenstänk, eh, utan man bara lever i den här härliga känslan. Eh, men också var det ju rädsla, på något sätt. För att Man är ju rädd att man ska bli bränd. Liksom. Var det inte man... du som backade lite? Jo, jag backade lite. Du blir rädd. Mm. Precis, Men det var mer så här att jag tror... Att jag hade hört så här från andra människor att det ska inte gå för fort framåt. Var försiktig liksom. Mm. Och då tror jag att jag sa, okay, men jag måste backa nu. För att jag måste få perspektiv på det här. För mm. jag är för mycket i den här bubblan. Du börjar den här logiken tala till dig. Mm. Ja, för att jag har tidigare blivit, liksom, träffat killar som inte har varit bra. Och då var jag så rädd nu. Shit, jag måste verkligen bara kliva ur bubblan. Och mm. bara okej, okay, är det här bra? Mm. Eller är jag bara fast? Liksom men du fast? fortsatte. Ja, alltså... Så här, för mig var det så här, hela mitt liv det året hade handlat om att hitta kärleken. För att Jag kände så här, jag hade uppnått allt det jag ville uppnå just då och nu är det sista pusselbiten i kärleken. Och Sen helt plötsligt kommer hon där, och hon var mitt allt liksom. då. Mm. Så Det var magiskt. Och så backar hon. Och, ja, och, alltså, det var ju, alltså, det var ju sjukaste chocken för mig. Uh, för att Veckan innan hade du liksom berättat för mig att... Typ så här... Du har aldrig varit så här kär, och du vet, allting var magiskt. Vi hade åkt iväg på resa tillsammans. En vecka senare var jag vill ha en paus. Det <laughs> jätteknäppt. Hej! <laughs> och så läste ni Egil Linges bok, förstod jag. Ja. På hemligheten. Vi... Mm. Som, han som brukar vara här har varit här så länge. Uh -huh. Ja. Och sen så hittade ni tillbaka. Ja, ja, exakt. Men där var det så här, Hela min världsbild rasade. Ju. Även fast vi, efter en vecka så gick vi tillbaka, men då var det så här... Fan, kan jag lita på Ellen? Hon sa ju förut att hon var dödskär i mig och sen bara backade hon plötsligt. plötsligt. Det kan hon ju backa nästa vecka igen. Ju. Just så att jag där. blev väldigt så här, orolig. då. Mm. Mm. Uh, men då kom en vän till oss och sa läs den här boken, Hemligheten som handlar om anknytningsteorier. Och Då läste vi den tillsammans och helt plötsligt bara föll alla på polletter ner. Ja. Och nu... Ja. Och här har vi. <laughs> Till slut så låg vi. <laughs> Ytterligare en pusselbit ligger där inne. Ja. Ja. Och när ska ni ha barn? I april. 14 april. Om, april. Det, är det. Ja, det är om sju veckor. Nej, sju veckor. Fantastiskt. Ja. Nu ska ni få höra lite grann vad är mer vetenskapligt då, eh, vad som händer. Vi ska ta ett litet break, så du får hämta dig lite mm, okay. i den här fantastiska lite. Vi är alldeles strax tillbaka. För er som börjar titta nu så har Ellen Bergström och Niklas Li berättat just om sin förälskelse. Det var verkligen så där pang på en gång, låter det som och höll i sig ganska länge. Och Håkan, nu är vi väldigt spända. Du är järnforskare Håkan Fischer, och professor i biologisk psykologi. Ja. Kropp och själ, helt enkelt, hur det samverkar. Så vad säger du när du har hört den här härliga historien? Hallå, det låter jättehärligt och fantastiskt givetvis. Jag känner att det här är på något sätt eh, verkligen eh, det som händer i början av, av en kärleksrelation. Passionen, alltså när, när, när passionen är liksom jättestark. Jätte Man tänker att det finns som tre komponenter i kärleken passionen, anknytningen, alltså närheten och engagemanget, alltså planerandet. Och att de här tre komponenterna finns i olika grad över förhållandet. Och initialt så finns det ju jättemycket pension och anknytning. Men sen så över tid, och så, och även över, över veckan och över dagar men framförallt över tid, så brukar man tänka att passionskomponenten dämpas och engagemangs och anknytningskomponenten ökar snarare. Att man känner mycket mer, att man är liksom, det är vi nu och så vidare. Så Kärlek mogen, säger man ju. Jag skulle säga att kärleken förändras. Den är alltid mogen, men den är liksom mogen på olika sätt. Och Initialt så är det väldigt mycket det här passionen här och nu. Och Hjärnan är också så. Väldigt lite aktivitet i de främre delarna som handlar om planering. Väldigt mycket aktivitet i de djupare delarna som är kopplade till vårt autonoma nervsystem, hjärta, lungor och så vidare som också aktiveras när vi är räddas av rädsla och och kärlek ligger väldigt, väldigt nära varandra mm -hmm. vilket också gör att det är lätt att hoppa mellan kärlek och rädsla på det här sättet. eftersom det är så snarlika system som är aktiverade. kanske var det du kände, Ellen, att ja. det blev så starkt så du blev rädd? Exakt, då var det nog inte så konstigt, det där hoppet. Mm. Nej, Nej. Nej alltså, jag fattar det nu. Det har <laughs> <laughs> men, det, men det som också är intressant är att det går åt, som du sa här mycket energi, hungerkänslor kan försvinna, det har jag varit med om. Ja, exakt. Och Det är ju det att, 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 att eh, både vid rädsla och kärlek så inaktiveras delar av våra system som inte anses vara nödvändiga för, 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 för den här funktionen. Så hunger är ju en sån här sak, alltså att man inte känner hungerkänslor. Och, och, och Det är ju funktionellt, liksom för att blodet ska inte till magen utan blodet ska till musklerna där man ska liksom då på något sätt eh, agera. Mm. För att kunna göra en avkomma? För att kunna göra en avkomma eh, i en kärleksrelation, absolut. Men... Så det är ju det det går ut på, att föröka exakt, sig. Exakt. Som så det är väldigt, väldigt mycket se sexualitet i början. Var Och... har vi hamnat? <laughs> ja, precis. Nu har ni hamnat i något väldigt långt borta från det ni berättade ja. om. Igen. Men egentligen inte, för det är ju jätteintressant mm. att det är en sån mm. kemisk revolution där inne i kroppen. Ja, det är fantastiskt. faktiskt. Ja. Ska vi titta på en bild, så får du förklara? Mm. Sen får ni gärna ställa frågor om mm. ni vill. Precis. Här ser vi då en bild som är ett genomsnitt, alltså ett tvärsnitt av hjärnan. Så att man ser de strukturer som ligger väldigt, väldigt djupt in i hjärnan. Och de strukturerna kallas för hjärnans belöningssystem. Och de aktiveras när man känner passion men också när man äter god mat eller hör ett roligt skämt. Vad som helst. Så det är ett generellt system som aktiveras när vi blir belönade. Eller när vi förväntar oss att bli belönade, så aktiveras det här systemet. Så Det är ett väldigt liksom, eh, eh, ospecifikt system. Så, så, så för, att, för att veta vad det är som, som gör att vi känner oss belönade så, så måste vi tänka och reagera liksom, med våra andra delar av hjärnan, med de här främre delarna för att tolka situationen. Men... Och Det var ju vad båda ni gjorde? Exakt, egentligen. När Ni började liksom fundera på... Du undrar varför Ellen backade och, och du backade. Alltså det är ju mm. intressant att då kommer andra system in och stör det här. Ja, det stör. Som liksom, det är ett, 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 ett samspel mellan de här ursprungliga systemen och eh, de här medvetna systemen eh, som gör det. Att vi hela tiden modifierar också vår upplevelse. Så, eh, I starten av en, en relation eller i starten av en situation så kan man ju vara på ett sätt, men, men sen så förändras det över tid. Mm. Någonting händer och så får man... liksom gör om sin tolkning. Så att allt det är en pågående process. Alltså. Men du kan alla bli så här förälskade? Har alla förutsättningar? Alla har eh, fysiska förutsättningar, men inte psykiska. förutsättningar. Skulle jag, säga. För mm. att jag tror att det är så, eller forskning visar också att våra tidigare upplevelser av kärlek alltså från vidare färgar väldigt, väldigt mycket vår förmåga att känna kärlek när vi blir äldre. Och Man tänker då till exempel att anknytning mellan barn och, och vårdnadshavare och sånt är väldigt, väldigt viktigt och som man sedan kan ta med sig som en trygghet in i sitt, sitt vuxenliv liv där man då vågar öppna sig, för det är att öppna sig och, och, och riskera någonting mm. när man går in i en förälskelse. Och då måste man ha lärt sig att man vågar. Mm. Jag tror ändå så här att vi var ju snarare ganska otrygga i början. och Istället för att gå in hälsosamt och kärleksfullt så gick vi så här, och men vi hoppar Utför det här stupet, och vi har inte ens fallskärm. Mm. Alltså, ja. Vi körde ju all-in utan liksom, tänka på konsekvenserna alls. Det låter ju som att ni vågade. Kan man ju säga också. Ja, ja, men... Vi är nog så mycket som personer. Båda två. Mm. Båda är väldigt passionerade, båda är väldigt alltså, riskbenägna. Alltså, mm. Vi vågar ta risker. Mm. Men det jag uh... har tänkt på, det, är så här, det som jag var, trodde att jag behövde allra minst eh, vilket var trygghet, eh, det blev jag rädd för. Så Niklas kändes ju ändå väldigt trygg, och då blev jag rädd. Det kändes för bra, typ. Mm. och då blev jag liksom så här... Nej, men det, det här kan inte vara rätt. Liksom. Kan du härleda det bakåt i tiden? Ja, precis. Men, men sen nu, då, eh, så inser jag att det jag behövde allra mest var ju trygghet. Mm. Och Jag tror också att... Det tar, vi, jag och Niklas har varit tillsammans nu i typ två, två, ett halvt. två och ett halvt mm. ja, år. Och... Det är egentligen... Alltså, nu, när, jag blev, eh, när vi blev gravida, så jag blev... Vad jag eh, så tror jag också att det var som en trygghet i sig. Att man, mm. så, okay, men Vi har valt varandra. Mm. Nu kan det vara lugnt. Mm. Och Ytterst är det att man då är rädd för att bli lämnad. Det är väl primitiv känsla att bli ja. övergiven. Det är ju, just de här anknytningskomponenterna. Alltså det, det är så viktigt för oss som människor liksom, att, att anknyta till andra och att vara liksom, nära andra människor både fysiskt men också psykiskt. Mm. Alltså det är en jätteviktig komponent. Mm. i det här. Mm. Men, men ditt resonemang låter ju nästan som att man kan bli så sviken kanske i barndomen, mm. och inte fått den här anknytningen mm. så man inte vågar upp eller kan uppleva det här, att det ligger som en spärr. Ja, exakt. Så kan det vara. Alltså. Och en tidig erfarenhet är jätteviktig för alla våra upplevelser av känslor, både positiva och negativa. Vilket gör att jag tror att en kärlek är alltid unik en situation är alltid unik för just det paret. Det finns inga andra som känner så, eller som kommer känna så. För att Man har alltid med sig sin historia, och historien är unik. Men man kanske kan bli upplåst av någon då? Absolut. Även om man har den där bristen i anknytning? Vi är så otroligt vänliga och hjärnan är så otroligt plastisk så att det finns alla möjligheter att med, med, med liksom hjälp från eh, nära och kära, eller från... Psykologisk behandling eller vad som helst kan Böcker. man absolut komma vidare jag vet. Ja, absolut. absolut ja. Kunde ni känna igen någonting bakåt i tiden, i barndomen och så när ni läste den där boken? Ja, Gud, ja! Mm, jag, fick, jag fick förståelse för mig själv. helt plötsligt. Jag har inte fattat någonting om varför jag gör saker. Eller jag har inte vad ens då? analyserat. Nej, men jag förstod att jag, jag menar, att jag är ambivalent. Att jag har väldigt så här, känslor. Ena dagen känner jag så här och andra dagen så och liksom... Att jag också... Ja, men som att undvika att jag... Det är viktigt, så här, om man känner så här, en, en flyktkänsla, att kunna våga stanna upp. och bara, okay, men Flyr jag nu för att jag är rädd för att själv bli lämnad mm. och då kanske jag vill lämna själv först? Mm. Eller mm. varför flyr Att man stannar upp och verkligen liksom, känner i sig själv. För Det jag fick ja. göra när jag läste boken det var ju att gå emot alla mina känslor. Mm. Mm. Tvärtom-metoden. Så, ist liksom. tvärtom. Tvärtom. så Istället nu för att bara... Så här, typ, om Niklas kramade mig så här, och så fick jag så här... Nej men om vi hade bråkat menar du då? Nej, det här var i början. Ja. Ja, nej, mm. nej det kunde vara typ så här bara att vi kramade så här. Okay. Och så kunde jag få så här någon slags panikkänsla som jag inte mm. visste var den kom ifrån. Okay. Och då istället så bara gick jag med i den och bara nej, det här är inte sant. Det här är bara för att jag är så jävla rädd nu mm. för jag är kär. Mm. Så då bara anammade jag det mm. ännu mer. Men det här är jag inte att berätta för dig. Mm. Nej. <laughs> <laughs> och vad, vad var det du kände då och fick lära dig när du läste den här boken? Um, alltså Också väldigt mycket, men liknande saker. Att till exempel så kände jag ett behov av mycket närhet. Till exempel där. Så Då kunde jag känna att jag ville att man skulle kramas hela tiden. Um, och Var vi inte med varandra då kunde jag få lite panik. och vara där också kunna stanna upp och vara... Jag ska inte få panik när vi är från varandra, utan det här är helt naturligt. Mm. Att gå emot den liksom, mm. känslan. Mm. Men det är ett kontrollbehov. också för att Om man är med varandra då vet man ju vart man har den andra. Mm. På något sätt. Och man, kan typ läsa... man får bekräftat, ja, kan blir bekräftad. Då vet jag att så här, du är kär i mig. Men jag tror så här, Vi var två halva personer som försökte hela varandra. Mm. Idag är vi två hela personer som går med varandra. Mm. Mm. Du sitter och lyssnar. Det här det är som en, en illustration av det du har pratat om. egentligen. Ja, det tycker jag också. Alla de här primitiva systemen går igång samtidigt också. Ja, exakt. Mm. Att man liksom, eh, går fram och tillbaka. I och hjärnan är det så liksom att, att så har vi då det här belöningssystemet som aktiveras för positiva saker. Men sen, sen har vi också ett, ett smärtsystem mm. som aktiveras både av fysisk smärta men också av psykisk smärta. Så mm. det är liksom Mm. Även äh, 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 där finns det liksom ett sånt system som spelar med det andra systemet. Mm. Jättespännande. Eh, tack för att ni alla kom hit och för att ni var så öppna och berättade om er kärlek. Väldigt ja. härligt att höra. Tack för kunskapen. Tack. Vi ska gå vidare och ni ska få höra en historia om hur man mot alla odds, allt man är med om ändå reser sig och går vidare. Varifrån kommer kraften?